Och senare mors på er allesammans. Ja, lite på gående väg idag kan man väl säga att jag är. Vi kan gå in hit lite, nu blir det natta. Nej, men jag tänkte bara berätta att idag på praktiken har jag haft en lite annorlunda roll kan man säga. Jag har fått gå i en gorilladräkt till en inspelning faktiskt. Mycket udda och mycket förvånande, men det var väl lika kul för att jag hade en flamingo under armen. Så det var rätt så kul faktiskt. Och så har vi avslutat med fika som vi nu gör. Vi har nämligen en liten så här tradition som de har börjat med fika på fredagar. Som typ en början av helgen kan man säga. Nu blev det ljust. Och jag har en rolig grej också. Som sagt, min tjej. Hon är typ i kändisvärlden, måste jag väl ändå kalla det. Hon känner ju de allra möjliga kändisarna. Hon har tagit foton och hon har fått autografer. Och bland annat så känner hon den här killen. Måns Zelmerlöw. Vilket är lite speciellt. För att han kommer ju att vara med i den här sista semifinalen. Då semideltävlingen i Melodifestivalen. Så att man kan väl vara rätt stolt över att ha en sån tjej som känner så många kontakter. Så att ja, det får man väl ändå klappa sig lite själv på axeln sådär. Ja, nej men nu i helgen. Imorgon blir det att avnjuta Melodifestivalen. Idag har jag varit nere på UNF och vi har haft lite tävlingar. Försökt öppna paket så snabbt som möjligt. Vi har kört lite kort och lite allt möjligt. Vi håller ju som sagt på med att förbereda för fototävlingen. Var beredda på den. Den kommer komma upp nu nästa vecka. Antagligen tisdagen. Så för tusan, var inne där då. Vi vill verkligen se så många som möjligt är med. För det är ju ett pris som sagt. Men då så. Bara ni får det så bra i helgen. Och jag får det så bra. Så är jag nöjd. Hej med er.